God morgon. Om 10 minuter ska vi prata om Hugo Chávez död. Modern revolutionär eller excentrisk diktatorskramare? Mm. Vad har han betytt för Venezuela och för Sydamerika och vad som ska hända nu? Det pratar vi om 7:25 ungefär. Men först ska vi uppmärksamma en pristagare. Mm. Igår kväll delade tidningen Veckans Affärer ut priset till framstående affärskvinnor. Priset för årets ryggrad, som det heter, gick till Fazila Selberg-Zeib som är muslimsk debattör, skribent och feminist. Och samtidigt lämnades igår också en rapport till FN om hur muslimer förföljs i Sverige. Och vi ska diskutera hur det är att vara muslim idag i Sverige tillsammans med då just Fazila Selberg-Zeib. Välkommen. Tackar, tackar. Och gratulerar. Tack så mycket. Och integrationsminister Erik Ullenhag, välkommen du också. Tack så mycket. Ja, hur känns det att ha fått det här priset? Vad betyder det för dig? Klart, det känns bra. Årets ryggrad. Det är ett erkännande, det är det ju på en bredare front. Att man driver en viktig debatt och att man erkänner att de här frågorna som jag driver om muslimers situation men också kvinnors situation brett i hela samhället men också i min lilla muslimska by, att de är väldigt viktiga. Mm. Det står i motiveringen att du får priset för att envist ha bekämpat svenskarnas muslimska fördomar. Hur ser våra fördomar ut? Ja, jag skulle vilja säga att jag försöker bekämpa mina egna och allas fördomar, inte bara svenskar apropå muslimer utan även bland muslimer finns väl fördomar. Ja, jag tror att det finns ju en hel liksom, skala vad gäller fördomar. Det är alltifrån liksom, det klassiska, har du valt din man? Jag brukar alltid säga att han fick en espressomaskin också på köpet när han fick mig. Nej, men det är alltifrån det till liksom, kanske lite mer seriösa frågeställningar om muslimer apropå den här misstänksamheten som råder i samhället och liksom späs på av konspirationsteorier om att muslimer ska ta över världen och sådär. Så det finns ett helt spektrum. Har du själv drabbats av det här? Ja, av fördomarna? Mm. Ja. Absolut. Berätta hur? Ja, på olika sätt. Genom frågor eller kommentarer på nätet. Eller, ja, det är klart att man drabbas. Kommentarer på nätet, det låter oskyldigt. Eller är det jobbigt? Är det besvärligt? Jag kan ju säga så här. Jag menar, många muslimer idag, det här är något man inte talar om egentligen av olika skäl, begränsar sin närvaro på nätet i debatterna. Just för att man vill liksom undvika att väcka allt för mycket så att säga, uppståndelse i fel läger. Och det här är någonting som man inte talar om. Det är jätteviktigt att prata om det, för det är ett hot mot yttrandefriheten. Erik Ullenhag, hur mycket fördomar finns det kring muslimer i Sverige? Det finns fördomar och diskriminering som möter muslimer. Och vi kan också se forskning på hur det yttrar sig i praktiken. Om du söker jobb och heter Mohammed eller Erik och jag söker 10 jobb så kommer Erik blir kallad oftare på anställningsintervjuerna även ifall vi har exakt samma meriter. Erik blir kallad 3 gånger av 10 och Mohammed blir kallad 2 gånger av 10. Det där är en ganska kraftig diskriminering. Det är 50% av diskriminering. Det är den ena delen av verkligheten. Den andra delen är klart att Mohammed blir kallad på intervju 2 gånger av 10. Så vi får också akta oss för att beskriva en verklighet där det inte går att lyckas med, om man är svensk muslim. Men allt sedan 11 september egentligen så har vi varit i en situation då muslimer i Sverige och på andra håll i västvärlden ofta drabbas av en kollektiv skuld och av rätt mycket fördomar och rätt mycket diskriminering. Men har det varit en tillbakagång sedan 11 september 2001? Ja, det var en ganska tydlig tillbakagång efter 11 september 2001. Å andra sidan, för man ska vara positiv, så går det 20 år tillbaka i tiden så är vi idag mer positiva både till islam och muslimer i Sverige än vad vi var för 20 år sedan. Jag satt igår med generalsekreteraren i Islamiska världssamfundet som är den största mellanstatliga samarbetet vid sidan av FN. Man har 57 muslimska medlemsländer. Han pekar ju på Sverige som ett föredöme i att vi har en tydlig politisk ledning som tar avstånd från islamofobi och rasism och främlingsfientlighet. Men det är ju ingen tröst. Mm, och det är ingen tröst för den som möter diskriminering i sin vardag eller möter fördomar i sin vardag. Men ni fick också mycket kritik igår just från de muslimska organisationerna i Sverige. Ett nätverk för svenska muslimer som överlämnade en rapport till FNs rasdiskrimineringskommitté som gick ut på att de var väldigt kritiska mot den svenska regeringen. Man säger att svenska muslimers mänskliga rättigheter kränks och att regeringen inte erkänner det och inte tar tillräcklig hänsyn till muslimernas situation i Sverige. Vad är din bild av det här? Drabbas av diskriminering så är det ju att du får dina mänskliga rättigheter kränkta. Att du behandlas annorlunda för att du är muslim jämfört med ifall du har en annan religiös tillhörighet. Där har vi ju skärpt diskrimineringslagstiftningen och vi tar det på mycket stort allvar. Men nu drabbas så av rasism. Att liksom ni möttes av goda... Ja, men man får se båda delarna. När man då tittar på Sverige utifrån så anledningen till att man säger att Sverige kan vara ett föredöme det är att vi har en mycket tydlig politisk ledning. Jämför hur den svenska regeringen har agerat och agerar
och vad vi säger när det gäller kamp mot rasism och islamofobi. Med vad regeringen är en del av våra grannländer säger, så det är en helt annan sak. Så det är inte lika dåliga som andra? Nej, men det är ju det som, alltså det viktigaste i att bekämpa rasism och främlingsfientlighet är det politiska ledarskapet. Sen var det som jag sa, detta är ingen tröst för den som drabbas. En somalisk kvinna som får sten kastad för, efter sig för att hon är svart och muslim. Det är ingen tröst att vi försöker ta det på allvar just för henne. Mm. Fasila, vad säger du då om den här rapporten som säger att svenska muslimers mänskliga rättigheter kränks? Alltså jag tänkte bara en kommentar till att vi har en stark politisk ledning i Sverige. Ja, det kan man väl säga delvis, men sen, den andra verkligheten är att vi har ett parti i riksdagen som många uppfattar som rasistiskt och islamofobiskt och väldigt antimuslimskt. Och vad det kommer göra i framtiden, vi kanske inte ser alla effekter av det just nu, men det luckrar ju upp en hel del inställningar och attityder och kanske attrahera. Det finns ju islamofobiska tendenser i andra partier också och rasistiska tendenser. Det vet vi. Det är inte alla som sitter i de andra politiska partierna som är helt fördomsfria. Men ser du någon förändring under de här senaste åren sen till exempel Sverigedemokraterna har kommit in i riksdagen? Det tycker jag absolut. Apropå järnrörsfilmen. Det är väl det tydligaste exemplet av allt. Det här är vad man tycker på den nivån. Vad tycker man på gräsrotsnivån då? Det vet vi att det är jätteallvarligt. Och det är liksom... Men hur märker du av att det sprider sig till andra partier och andra delar? Alltså det säger sig självt om man har ett parti som driver vissa frågor och som dessutom är vågmästare. Är tredje största partiet idag och sitter i vågmästare så har de alltid möjlighet att påverka de andra partierna. Det vet vi ju historiskt. Det är alla möjliga frågor. Det är väl liksom... märkligt att inte anta att det skulle påverka även de här frågorna till viss del. Men om man återvänder till den här rapporten, mänskliga rättigheter kränks för muslimer. Det är ju liksom allvarliga ord. Ja. Vad finns det för tyngd bakom dem som du ser det? Ja, men det är apropå diskriminering vid anställning, diskriminering vid att anförskaffa sig en bostad. Det är bara några korta exempel. Men sen har du också attacker mot moskéer. Det är väldigt vanligt. Alla hotbrev, varenda aktiv muslim i princip får, eller muslimska organisationer. Alla har ju en sån här liten perm på sitt kontor där man kan liksom bläddra igenom alla hotbrev som finns. Alltså det krävs mer resurser. Det krävs också att man talar om det här. Och apropå det här med yttrandefrihet. Mm. Jag skulle vilja påstå att yttrandefriheten är mest kränkt för muslimer i det här landet idag. Just att man begränsar sig att uttala sig, för man vill inte utsätta sig. Och en annan kritik i rapporten handlar också om att muslimer fängslas på lösa grunder i kampen mot terrorismen. Och de här organisationerna kräver en sanningskommission kring detta. Vad säger du om det? Jag kan inte uttala mig om enskilda fall hur rättsväsendet agerar, men rättsväsendet ska ju fungera icke-diskriminerande i Sverige. Sen finns det misstag som görs i alla delar av samhället. Och det är precis som Fasela säger, att det finns också fördomar i alla delar av samhället. Men jag tror vi kan vara överlag rätt trygga med att svensk polis och svensk rättsväsende gör sitt allra bästa för att inte... Så ingen sanningskommission? Det är egentligen en fråga som ligger på Beatrice Asks bord. Den stora frågeställningen, när man lyfter fram som man gör rapporten, vilket är rätt... Det vill säga att muslims mänskliga rättigheter kränks. Då finns det två delar i det. Det ena är att staten har en skyldighet att skydda människors rättigheter. Och de kränks ifall att det drabbas av öppen rasism. Det har vi ett skyldighet att jobba emot. Och därför har det varit viktigt att vi skärper och fortsätter skärpa arbetet. Till exempel vad gäller hatbrott för att se till att den typen av brott utreds. Till sist ska vi låta våra gäster få en halv minut var och ge sitt bästa råd för hur man jobbar mot fördomar. Börja med dig, Erik. En pristagare som Fasila tror jag är absolut viktigast. Det vill säga att det visar att av Sveriges 400 000 muslimer är ungefär 100 000 som är troende och det är en del av det svenska samhället. Då. Och Fasila, hur jobbar man mot fördomar? Ja, tydligen räcker det med mig. Nej, jag skämtar bara. Ett pris från veckans affärer. Ja, precis. Nej, jag tror att det är jätteviktigt med representation. Absolut, det Erik ändå nämner. Det är att det finns exempel att titta på. Som bryter de här normerna eller stereotypa föreställningar om en viss grupp. Och det gäller oavsett vilken grupp vi talar om. Det är romer eller om det är judar eller homosexuella. Vilken grupp det nu är som diskrimineras. Det är jätteviktigt med positiva exempel som kan nyansera. Men det verkar som att du vilar ett tungt ansvar på just dina axlar. Men ser du optimistiskt på framtiden? Ser du någon förändring? Ser du något hopp? Ja, men det måste jag göra. Annars skulle jag inte orka göra det jag gör. Utan jag tror att, att vi förhoppningsvis går mot ljusare tider. Men det krävs att politiker och media tar sitt ansvaret att inte bidra till den här utvecklingen som kan bli väldigt negativ. Så alltså, pristagaren Fasila Sehlberg och integrationsminister Erik Ullenhag, tack för att ni kom hit. Tack, tack.